Alright allihopa, fan vad nice, välkommen till video, fett kul att ha jag på som dunder. Vi befinner oss utanför Premium Cars här på Värmdö. Jag köpte precis en ny bil, jag vet. Men idag ska jag hämta min sprillans nya Lamborghini Aventador S Roadster. Den finns va? Jag vet inte. Jag tror det finns en bil som heter så. Jag vet inte. Jag skojar faktiskt, vi ska bara filma en svettig Q&A. Ja, kom. Nu ska jag faktiskt dra till Bullanda och käka lite glarre och köra lite Q&A. Så jag ska inte köpa någon ny bil, jag skämtar bara, jag är nöjd med den här jäveln. Det är stängt, du hade köpt annars. Ja just det, ja, det är stängt, det är söndag, ja. Ja men såklart, vad fan. Ja men nu befinner vi oss utanför en glassfabrik här, vi är på Bullanda. Och hört att de ska ha riktigt bra glass här, så det är väl upp till bevis. Solen slutade typ skina lite för en sekund sen, men det kikar vi fram snart. Men nu hämtar lite glass här, får se vad de har erbjudat. Jaha, ja men vad fan. Nej men då kör jag också klar alltså, förlåt. Ja, jag gör det. Är jävla god. Nu ska vi bara betala. Alltså så springer man bara ifrån. Nej men då sitter vi här med en så kallad Bullanda glass. Och den här ska ju då ha fina aromer i sig så att säga. Börja med att kika lite på chokladen där. Mm, ja, men lite stark och tydlig chokladsmak måste jag medge. Vi rullar vidare mot hallon var det va? Oh, lite sorbet-vibe som ni förstår vad jag menar. Sen har vi då passionen som gömmer sig här längst under. Och den är jag väldigt intresserad över. Ska vi se om vi kan nypa tag lite där. Ja, men lite sorbet-känsla också. Han var god faktiskt, ska vi helt ärlig. Han var riktigt god. Alltså, absolut, den här glassen. Det sved lite i plånkan alltså, men ska vi helt ärlig. Det var så. Jag tror, du vet nog vad jag tänker alltså. Vadå? Det är nog dags för en reklampaus nu så man inte svider alldeles så mycket liksom. Förstår du vad jag menar? Roll that clip! Alright, så när videon fortsätter vill jag bara sätta den här videon sponsrade Raid Shadow Legends Kings and I. Spelet är helt gratis och det finns på Android och iOS. Vilket är riktigt fett, för vissa spel finns faktiskt inte på båda. Eller kanske de gör, men det här gör det i alla fall. Spelet har en riktigt bra storyline, jag tycker verkligen grafiken och ljudeffekten och allt möjligt till att spelet är faktiskt riktigt, riktigt grymt. Om jag ska vara helt ärlig, varför inte glömma att det är ett mobilspel också. Spelet har egentligen alltihopa som ett RPG-spel ska ha. Alltså liksom alla olika typer av karaktärer och allt möjligt. Så verkligen big up loot, PvP battle och allt möjligt som ett RPG-spel egentligen ska ha. Tycker jag i alla fall. Även riktigt så här feta cinematics-spelet som jag faktiskt tycker ger en väldigt bra pluspoäng. Det finns giant boss fights och det finns över 400 olika champions du kan möta och liksom kriga mot om du känner för det. Som du kan customize själv, vilka du vill möta och inte och så vidare. Spelet växer faktiskt riktigt snabbt och jag har faktiskt hört av några andra polare som har snackat om att de spelar det här spelet också. Jag har ingen aning om det faktiskt. Men det kommer komma en riktigt fet uppdatering väldigt snart också inom en månad som kommer göra det ännu fetare också, så håll utkik efter det. Om du tycker att spelet är intressant och vill testa på det så hittar du en länk till det i beskrivningen. Om du laddar ner väl länken i beskrivningen så får du 50 000 gratis silver till ditt konto automatiskt och en gratis Epic Champion för att starta en resa. Hur King Kong? Hur King Kong? Hur King Kong? Till så kommer ladda ner spelet, lycka till, annars fortsätter vi med videon så tjena, tjena, tjena. Det här vet du fan man vågar öppna nu. Varsågod. Tack så mycket. Idag sitter vi på två solstolar på i Bullanda, i eller på Bullanda? På Bullanda. Det är en ö som man säger på, tror jag. Och idag sitter vi här och ska köra lite en typ, jag vet inte, Q&A blir det typ. Ja. En svettig Q&A. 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 Q&A, frågor och svar. Ni frågar frågor, vi besvarar dem. Egentligen, det är typ så. Ni har sett ett frågor på Instagram, så vi ska in och kolla vad ni har ställt för frågor. Så om ni vill ha eran fråga besvarad till nästa Q&A så är det bara att följa. Som vi vet på Instagram, kommer upp här liksom, ni står här så... Lämna follow så missar du inte till nästa Q&A blir det väl. När kommer Vad gör folk för Jesus del 2? Och det kommer ju komma Vad gör folk för Jesus del 2. Det har jag snackat om att det kommer göra. Den ska vi faktiskt filma nu i sommar. Och jag kan säga så här, det kommer inte vara i Stockholm. Vet du vart det kommer vara? Jag tror jag sa det till dig va? Ja, jag vet vart det kommer vara. Ja, det är en annan storstad. Och det kommer bli helt sjukt. Vi har planerat några sjuka utmaningar. Och det är helt galet. Den kommer bli flippad den videon i alla fall. Vad är folk för Jesus kommer komma ut någon gång under den här sommaren. Och jag säger så här, den kommer bli mycket. Mycket, mycket bättre än den förra. Ja. Och den förra var ändå jävligt uppskattad. Det var den verkligen. Både... Förra var inte så planerad. Nej det var den inte. Det var jävligt så här, du vet bara tjena random, hej. Ja, ja random. Vi visste ju knappt vad vi skulle. Vi hade typ så här två grejer på väg dit. Där vi sa okej, det här ska vara utmaningen. Resten höftade vi ju bara på plats. Ja exakt. Men nu har vi faktiskt. Har jag berättat om att det här bipar bort. Men. Ja, det kommer bli sjukare. Ja, jag lovar. Det kommer bli bra om mycket sjukare. Ja, jag vet. Det har verkligen tänkt sig framåt. Är du automat eller manuellt körkort? Det där är en fråga som jag fått överallt. Och jag har svarat på folk i kommentarsfältet skitmycket på den här videon när jag köpte bilen. Att jag tog manuellt körkort. Och sen är folk så här bara, varför köper du automat, en automatbil om du har manuellt körkort? Och jag vet alltså så här, ska jag vara helt ärlig. Det görs knappt några manuella bilar längre. Det är ju så. Ja. Ska du köpa en Audi eller en BMW. Det är typ omöjligt att en manuell som är från typ 2019. Ja, om det är inte så att du så här
beställer från fabrik, hej, jag vill ha en manuell bil. Och då måste du vänta 4-6 månader tror jag. Och det pallar man inte göra, eller jag orkar inte göra i alla fall. Nej, jag tror det är alltså typ 90% av bilarna som gör sig typ automat. Det släpper ju ut mindre, allt sånt där. Det är liksom, det är bara oskönt som det är fan. Skönt som fan. Det finns ju paddlar på den om man vill köra semiautomat. Eller, ja, det heter det väl. Ja. Det är väl kul om det är en sportbil, alltså en riktig sportbil. Jag kör aldrig med paddlarna, men jag tog faktiskt manuellt körkort. Jag tog också manuellt körkort. Det känns bara skönt att ha, du vet såhär, man kommer ut och ska hyra bilar och såna saker. Det där tänker jag också på. Då vill man ju ha... Många hyrbilar brukar vara manuella ibland. Ja. Du kanske ska låna någon polares bil någon gång, inte fan vet jag. Målen med gymmet just nu. Okej, nu ska vi ärliga igen. Det känns som jag alltid säger så här varje kund. Det var faktiskt förra gången också, jag gjorde en Q&A. Det inte har blivit någon gym på senaste. Men det har det faktiskt inte blivit. Jag ska säga varför. Fan, jag, alltså jag har alltid massa bortförklaringar. Det är det. Studenten, det var lite fester där. Folk tog studenten, du, jag, Joppe, Cornelis, massa andra. Nocco studion, sjukt bra summerfest. Och det var lite grejer där. Sen var det Dreamhack och lite jobb där att göra och så vidare. Så det är egentligen det bara. Sen har jag pluggat som fan till mitt körkort. Jag liksom kriga till det. Och då har jag lagt liksom egentligen typ allt nästan åt sidan. Gymmet, skola, YouTube lite grann också, bara för att liksom jag vill ta körkortet. Sen när jag gjort det, då kan jag göra allt annat. Sen under Dreamhack-helgen så blev jag sjuk. Nu börjar jag fan bli frisk. Jag skulle nog säga att jag kan gymma i typ imorgon eller övermorgon. Det är därför jag tror jag har ett uppehåll på gymmet på typ 2 veckor nästan. Jag körde ett pass för 2 veckor sedan. Och innan det var det typ också. Ja, det är ett pass eller 2 pass senaste 3 veckorna. Gymmet kommer komma tillbaka sen. Och vad är målet då? Det är väl att hålla en stabil figur liksom. Det är väl typ det. Jag ska checka gott i sommar. Mycket burgare, mycket goda grejer. Men jag ska faktiskt försöka hålla igång med cardio. Vad tror du om det? Ja, det är svårt att lova liksom. Men... ja, det är det. Lätt att lova här kanske. Men att göra det, det tror jag inte blir så jävla enkelt. Alltså. Det är en fråga. Ja. Är målet bara att liksom ingenting? Alltså, jag har inte någon mål att tävla och sånt där. Nej, men ska du utveckla fysiken? Ja, jag ville utveckla, jag ville bygga såklart. Jag vill inte bara hålla kvar i det jag har nu. Jag vill inte bli mindre liksom, förstår du vad jag menar? Varför så lökig på guldtuben? Olle, Mac, Frulle, Dulle, Julle. Tjena i alla fall, tjena, tjena. Jag tror jag förklarat det. Alltså det där var 2 år sedan va? Ja. Eller? Ja, det är 2 år sedan. När jag stod där, det lökringen. Jag säkert lökringen också. Nej, jag tror inte jag har det. Men jag har berättat det där. Det där var så här under guldtuben. Ni som har sett det, ni har sett det, ni som inte har sett det. Sök på Sampe guldtuben typ någonting. Så hittar ni så här. Skitsamma. Det som hände var att jag hade skjorta på mig. Jävligt tight skjorta typ. Som satt så här. Ja, men det satt åt ganska rejält liksom. Och så var det så här förmingel och grejer innan man gick in på själva guldtuben. Och där var det så varmt, alltså extremt, extremt varmt. Det var fan bastunivå nästan, utan att överdriva. Jag sitter så här med armarna, du vet, hela tiden. Och det man satt ju såhär, du vet, alltså biosalong typ. Ja, så man satt ju väldigt tight. Exakt. Så det är inte att man, du vet, kunde bre ut. Man kunde inte sitta så här med armarna och lufta liksom. Så man var tvungen att sitta så här. Plus det var skitvarmt. Vem som helst skulle ha lökat. Sen fick jag värst ingen lökringar. Jag lökar enkelt, det gör jag. Och så hade man sån här tight skjorta liksom. Och sen innan jag skulle gå upp på scenen, då sa jag till Theo och mina polare. Jag drog upp armen och bara, har jag lökringar? De bara, nej, då har ingenting så här. Och då var det så mörkt där då. De såg ingenting. Men sen jag stod där på scenen, då var det så här, lamporna verkligen så här, direkt på mig. Och så drog jag upp armen där och jag bara, men jag har ingen lökringar, det är lugnt. För jag sa så här, ska jag ta jackan på mina grupp? Men de bara, nej, skit i det. Så fick man lite King Kong grejer där uppe. Starkast, Joppe eller Sampe? Alltså okej, jag tror jag tar Joppe lite grejer. Jag tror jag tar Joppe i mark och skott som han tar med bänk. Ska vi göra en video på det? Men ja, alltså det får ni ju säga till om ni vill ha. Vill ni ha en video där jag och Joppe utmanar varandra? Kanske Flink också typ. Fast han skulle ju smattra uppa. Ja. Det skulle han göra. Flink är en sån där jobbig person som är lite för bra på såna där saker. Nej, men du, såhär, nu när Joppe har varit borta tag och så vidare från gymmet. Jag tror fan vi ligger ganska jämnt. Alltså han tar med bänken of course. Men det är inget överdrivet där. Och jag tror jag tar med i skott och i mark. Så Joppe, om ni kollar på det här och ni andra som kollar. Vill ni ha en Sampe versus Joppe på gymmet? Exakt. Jag kommer lite fråga, var befinner du dig om 10 år? Den där brukar många äldre ställa än. Det är sån särskilt fråga. Nu, studenttider. Vänta bara tills ni är som studenter. Ja, då. För då kommer det hela tiden. Lar. Vad ska du göra sen? Vad händer nu då? Ja, vad händer då? Ja, den där alltså. Vart är jag om 10 år? Den är så jävla svår. 10 år, då är jag 29. Ja. Ej, vad fan gör jag då? Alltså den är så jävla svår, men man måste, okej, men ska jag säga någonting, jag vet inte, Nej, jag tror brickorna har växt några centimeter. Kanske hit ut, jag vet inte, kanske hit. Åh, jävlar. Ja. Mycket sprutor. Mycket sprutor, nej, sånt håller vi inte på med. Nej, jag vet inte fan alltså, man har väl tryckt i sig kanske en fyrasiffrig ja, 4-siffrigt kanske med börjar. Det är det nog redan nu. Ja. Okej, 5-siffrigt då. Jag vet inte vad jag ska svara på den. Alltså förmodligen, jag hoppas att jag fortfarande typ så grunt och vloggar och pumpar. Alltså typ som är nu. Nu lever man life liksom. Det vill man göra om 10 år också. Den här frågan kommer legit 24/7. Den kan komma alltså på stan också. Vad tror jag syftar på? Det var någon fråga vi kollade på nu precis här. Ingen aning. Du har inte det. När du tog bilden här på mig, vad gjorde du då? Bickan. Ja. Hur står du omkretsen på Bickan? Exakt, den där frågan. Jag minns att jag hade med din Q&A för typ så här 3 år sedan. Ska jag vara helt ärlig? Alltså, med min hand på mitt Sobaya liksom. Jag har aldrig mätt Bickan. Ska vi göra det och ställa sen? Vi skulle
kanske kunna göra det. Nu har inte jag gymmat, jag tror inte jag har gymmat armar på en månad nu. Men det där har jag sagt hela tiden. Jag bara, nej men nu har jag deffat, så nu har jag blivit mindre. Nu har inte jag gymmat på 2 veckor. Så nu, jag har alltid haft ursäkter till att inte mäta den. Egentligen borde jag bara göra det. Kan vi helt ärligt så kommer inte vi mäta min bicka i det här avsnittet. Men kanske till nästa. Jag har aldrig mätt så här midjan, jag har aldrig mätt ingenting sånt där. Om ni fick byta YouTube-kanal med någon, vem skulle det vara? Ibland kan jag tycka att typ face-grabbarna verkar ha jävligt kul och göra jävligt skönt content. Det är speciellt med dem, de är liksom ett gäng. De är ett gäng. Och jag tror det är sjukt viktigt i längden att man har liksom sina boys när man gör sina videos. Det tror jag, garanterat. Ja men det är väl någon där face. Vem gör roliga grejer där? Jag minns att Rain, Face Rain, han hade jävligt chill content förut. När han köpte sin R8 och lite grejer. Det är den här. Det blir någon 20 000 calorie challenge igen i år. Det var någon... Blir det någon 20k calorie challenge i år igen? Ja! Ja men det blir det. Jag tänker så här, alltid innan har jag liksom väntat ett år mellan de här videorna. Och nu, jag klarade inte 20 000, jag var typ så här 150 eller typ 100 calories ifrån. Fan vad videot egentligen, ja skitsamma. Så jag sa ju att jag kanske skulle göra om det nu i vår. Men det blev ingenting nu. Men jag funderar på att köra om det i sommar. Kanske ta med någon person, tävla mot den personen. Vi har tänkt mycket på det här. Det är ett mäckigt koncept. Det är det. Men allt går ju lösa. Det blir dubbelcam och förmodligen blir videon nästan dubbelt så lång då. Ja, man måste liksom klippa ner hela konceptet då förmodligen. Det beror på liksom hur mycket uppskattar ni själva. Längden och allt skit som är i de där videorna. Det går inte att göra i... Hur långt var senaste? Jag tror det var en och en kvart eller en och 20. Annars, det kommer komma en 20 000 calorie challenge nu i år igen. Förmodligen inte nu inom någon dag eller vecka, men... Under sommaren, någon gång garanterat. Sen hur vi gör den, det får vi se. Varför har vi så snygga skor? Ja, jag vet inte vad... Våra är rätt skitiga generellt. Eller mina är jävligt skitiga, jag vet inte riktigt vad... Men vad fan, vi springer ut här ute på landet liksom, grisar. Ja. Vi behöver inte vara skitsnygga, tänker jag. Det är ingen flex här ute liksom. Jag också född i Sverige. Jag med. Om du skulle få göra nocco-smak, vad skulle det vara? Jag vet inte om jag skulle våga outa det nu i så fall. Jag vet inte. Har de en mango? Jag tror inte det. Jag skulle gärna ha något bäskt. Eller något så här extremt frisk smak. Ja, men det... Jag gillar inte sött så mycket. Jag gillar gin. Alltså, ja, gin och tonic är ju fan jävligt gott. Det kanske ni har sett. Det är, om man följer med på sociala medier kan det bli en och annan GT där liksom. Men någonting bäskt eller någonting sjukt friskt. Deras, vet du det? Koffeinfri är jävligt goda. Ja, fläder, vad heter den? Citron. Ja, den är riktigt bra. Men det, om ni tänker så här, jävlar, varför är de så goda? Koffein smakar tydligen skitmycket. Jag snackar massa med Louise Nobel. Shoutout som fyller år idag. Ja, GZ och GZ då. Det är tydligen jävligt svårt att göra finfri, eller smaka mer koffein. Som smakar bra. Ja, för att det är så jävla mycket, eller så... Koncentratet av koffein är så jävla starkt och svårt att blanda ut. Vi sitter i bilen nu och vi är på väg hem. Det har varit ganska kyligt nu sådär. Jag vet inte, klockan är ändå 6:15 på kvällen. Vi tänkte att vi fortsätter lite Q&A i bilen. Och Alpsig, vad var frågan? Ska ni på några festivaler i sommar? Fan, det känns så onajs att inte så här sitta och kolla in i kameran. Jag bara sitter och kör så här. Båda händerna på ratten, glöm inte 10-10 eller vad fan är det. Festivaler i sommar, svar ja. Jag kommer då på Summer On-festivalen i Båstad. 5-6 tror jag. Och sen så är det Summerburst i augusti. Smash. Ja, det är Smash X Stadion ska också på. Kodak Black var ju liksom huvudpersonen som skulle dit, men nu sitter han häktad och typ ska sitta i fängelse i 10 år. Så ja, vad jag har hört av folk, jag vet inte om det stämmer. Det är jävligt oklart om han kommer dit, eller han kommer inte komma dit. Det är det jag vet, men alltså det är lite onajs för det skulle vara feta artisten skulle dit först. Det är de jag ska gå på i alla fall, de tre jag nämnde nu i alla fall. Ska du gå på något skoj? Problemet, jag har gärna gått på Stadion för det verkar asfett. Smash alltså, ja. Men just den veckan är jag ute och seglar. Så jag missar ju både Båstad-grejen och Smash. Så jag missar ju typ allt roligt den veckan så. Men, du och jag, vi kommer vara i Tylösand 26. Ja. Så det är ingen festival eller någonting, men det är bra drag. Det kommer vara såhär, vad heter det, volleybollturnering. Så bor ni nära Halmstad eller där, eller inte gör det, men ändå vi kommer dit. Kom till Tylösand den 26 juli. Det kommer bli fett som fan, verkligen. Det är väl typ det, men du ska väl på Bursten hoppas jag. Ja, Bursten, Summerburst, där är vi Stockholm. Där är vi alla på plats liksom. Ja, inte sova. Fan, blir trött av att äta glass alltså. Ja, alltså, och så käkar vi Subbo innan. Det är en bra kombo alltså. Det är med jävligt mycket grejer på mackan. Shoutout till dig som jobbade där i Mönnevik där på Subway. Om du kollar på videon, du dundrar på med grejer på mackan och det uppskattas. För de brukar vara rätt snåla alltså. Ja, vi är helt döda nu alltså. Nu är man ju bara lägga sig i fosterställning och sova. Ja, igen då. Ja, godnatt. Godnatt. Och där var vi hemma, damer och herrar. Nu sitter jag här och bara delar. Alltså, jag sover där. Det var lite frågor vi inte hann svara på där. Micken, eller vet du, kameran dog under tiden vi satt i solskolan och bla bla. En fråga jag fick var, vad är det värsta hysset du har gjort i skolan under din skoltid? Och den svarade jag på förut, men kameran dog såg jag, så den kom inte med. Men det jag sa då förut var, eller det jag tänkte säga var att jag och mina polare har gjort
jävligt sjuka grejer under skolans gång. Det mesta är väl under gymnasietiden tror jag. Men vi har gjort, alltså i KS alltså, gjorde vi också väldigt mycket roligt. Ja, det gjorde vi. Ja, jag tänker typ såhär chokladpuddingen på fönstret och lite såna här roliga grejer. Och typ såhär TT och allt det där. Ingen fattar ett skit nu. Men okej, jag har aldrig gjort såhär, du vet såhär, satt igång brandalarmet eller tänt på något, du vet såhär, jävla papper och började, så det börjar brinna eller något sådär skit. Inget sånt där, liksom sånt där olagligt i skolan. Vi har gjort ganska sjuka grejer ändå i skolan. Väldigt sjuka grejer. Och jag tänker så här, jag kan inte berätta de här grejerna nu. Det är för tätt in på skolan. Jag tog liksom studenten för 2 veckor sedan och det är så här, jag måste nog vänta typ så här 1 år i alla fall innan jag berättar lite storytimes om vad som hände i skolan och sådär grejer, roliga grejer. Om ni skulle vilja ha typ någon storytime där jag berättar om så här sjuka grejer som har hänt under min skolgång, så är det bara lämna en comment down below. Så kan jag se till att göra en storytime om det. Jag vet inte när jag kan göra det i så fall. Jag kanske kan göra det nu, men det känns så här, ja, det känns så här, som lite tätt in på, du vet så här, jag gick i skolan för 2 veckor sedan och nu så här, ja, det kommer nog komma oavsett. Jag skiter i det alltså. Annars så tror jag vi får avrunda videon för idag. Så tack så mycket för att ni kollade på videon. Det var jävligt kul att ha det här. Så hörs vi och syns i nästa video. Så peace, mother fucking out. Eller vill du säga någonting? Hejdå!